Så mina damer och herrar, en jätteapplåd för Beside the Bridge! Som sagt, Beside the Bridge. Och samtliga medlemmar är från Bålstaområdet. Och vi är 16 år gamla, förutom då Marcus som precis har fyllt 17 år. Grattis till han. Tillsammans har vi ungefär spelat i ett år. Och det har varit ett år full av motgångar, men också en massa framgångar. Vår nästa låt vi ska spela, den heter My Restraint. Kan jag passa på att se lite händer igen då? We'll be right back.
band ganska länge nu och vet ju lite hur det är och att vara ett band. Det är lite som att ha en relation, lite som att ha en familj. Man måste jobba på relationen, man måste gilla varandra, man måste kunna allting. Där är det slut och låten handlar om att inte vara så bra som vi har just nu. Disbelief.
can't we be friends? Why can't we be friends? Why can't we be friends? We are your friends. We haven't lost control. We would be more than. Tack så mycket!